chill, spela, inte allt för mycket CV-tonat. Så jag tänkte, jag såg bara dig inne som var från de andra klanerna. Okej. Okay. ja, okej. Okay. Yes. Vad har vi dragit för han? Har du dragit... Jag har bara frågat vad han ville köra, typ. Han ville inte köra allt för seriöst, utan han ville köra lite chill. Då tänkte jag på er, för jag ser ingen annan inne från de andra SV-delarna. Okej. Okay. Yes, yes, yes. Ja, men då så. Då tar jag hand om det här då. Så... ja, Diesel, eller vad var det, Leo det hette, normalfall, ja, Leo. Leo, precis. Du kan säga det lättare. Ja, precis. Ja, om vi säger SV4, vi... normalfall nu ska vi börja köra igen när vi har haft lite lugnt då. Så brukar vi köra CV en gång i veckan då, typ söndagar. Och det är ju då, alltså, det är för alla, så vi har inget krav på 10, så är det om vi kör de CV-matcherna då. Utan man tar antagligen det man känner för, eller det högsta man har. På men, dem då. CV, vilka tires brukar ni köra mest med då, vanligtvis? Ja, alltså, i och med att vi har ju lite folk som har 10, så att man tar det man har. Alltså, vi har inget krav på att man måste ta en 10 då vi kör CV. Utan, okay, men en nia skulle funka till exempel. En nia skulle funka absolut utmärkt, okay. Liksom, så att vi har ingen krav så. Vi har faktiskt kört med de som har haft 8 och 6 och liksom sådär, så att. Men det huvudsaken är att de som kör då är ju medvetna om att vi kan möta 15-10. Så att det är bara det då. Sen då, jag vet inte, du hade väl fått något rekryteringsbrev, misstänker jag. Ja, jo, då skulle jag puffa på någon rekryterare. Ja, men precis. Det var inte särskilt bra på hitten. Ja, nej, men om du har ögnat igenom det så tror jag det stod väl lite grann om lite regler där. Mm. Tror jag, eller kanske inte, jag har ingen det aning. Det stod faktiskt inga regler alls. Det stod mest typ, jag klickar på någon rekryterare och så kommer... Mm. Ja, just det. Okej. Okay. Yes. Ja, jag ska dra igenom reglerna lite snabbt. Alltså de viktigaste reglerna i alla fall. Okej. Vi kör med fair play. Vi använder inte fusk eller botprogram eller något sådana där grejer. Eller aimbots. Sådär. Vi ska inte team TKa in-game avsiktligt. Eller om man... Helst inte ska man ska inte ge igen då om man blir beskjuten av en upprepade gånger. För det är ändå den som blir straffad. Det är ju inte du som blir straffad, utan det är den som blir straffad i slutändan. Ja, jo, men... Sen har vi, från och med ungefär en och en halv månad sen, så har vi lagt på det att om man kör... Så ska man helst vara inloggad på våran PS här då, minst en gång i veckan. Och köra diverse lagspel då. Okej. Okay. Till exempel. Så att, och med dig då, så tror jag studierna och sådär går ju alltid före. IRL ska alltid gå före. Ja, jo, det är det också. Jag pluggar ju medicin, så det är ganska mycket plugg. Ja. Under vissa perioder. Jo, men precis. Och så, ja, rent generellt då. Vi har pubdrunken, kanalerna, fredagar och lördag. Nej, precis. Minecraft, det får inte. Inte än i alla fall. Ja, precis. Där kan man få vara väldigt frispråkig. Men vi pratar absolut inte politik eller religion. Eller sexuella läggningar eller något sånt där. Det pratar vi inte ens där inne, alltså i pubben, för alltså det är lätt att det eskalerar. Jo, det förstår jag lite. Så att, vad har vi mer? Jonas, förlåt om jag stör, men en fråga. Vet du, det här är CV-eventet. Ja. Vet du, kommer ni tillåta folk från andra klaner att joina och vara med? Jag har faktiskt inte haft den tanken, men ja, kanske. Jag måste ta det
ta det med mina FCs och sådär, vad de tycker också. Ja, för i sådana fall vill jag gärna vara med. Ja. Men annars SVCV tar du gärna emot, vet jag. Ja, de har inte riktigt frågat och jag har inte hört något heller. Nej, men du, då kan ju du fråga. Poka, Neo eller något sånt där med en fråga. Kanske. Yes. Vi ska se. Varningar. Vi delar ju ut varningar ifall man... Ifall det kommer... Om man går över den här lilla fina linjen. Ifall man beter sig... Alltså upprepat dåligt uppförande in-game, alltså mot, ja, framförallt då lagmedlemmar då, eller ja, klanmedlemmar är det väl framförallt då. Okay. Jag vet inte, personligen tror jag aldrig har gett någon varning mot att man har betett sig riktigt illa mot någon i ett random lag liksom. Det tror jag inte. Så har vi ju Z44. Z, vad är det? Ja, men han är ju inte kvar i lagen, i klanen längre. Inte? Nej. Han då? Det var länge sedan han försvann. Ah. Han åkte på en gång han. Ja. Var det han inte? Ja, jag kommer inte exakt ihåg, men det var väl, han hade ragea ganska rejält. ja. Precis. Man har alltid rätt att bestrida en varning och den ska, alltså bestridningen, alltså han ska komma 2 veckor innan, inom 2 veckor efter varningen då. Annars kan man ju säga att ja, men du godtar varningen. Så inom, om du får en varning så har du 2 veckor på dig att bestrida den. Sen, annars är det, gör man det inte, så är det lika med att man har godtagit varningen. Okay. Vid en månads frånvaro från spel, TS eller forum så blir man klankickad då, om man inte har skrivit något, om man inte har meddelat det. Vi har en speciell tråd på swedishviking.se forumet där man kan lägga liksom, jag är AFK under en längre tid, si och så här länge. Och så då. Just det här med en gång i veckan på TS, det kommer... Vi kommer vara lite, blicka lite hårdare på det, för ibland är det att vi har skitmånga in-game, online in-game och nästan inga på TS. Och här för 2-3 veckor sedan så genomförde alla Swedish Viking-delar genomförde rensningar på folk då som hade varit inaktiva TS, inaktiva forum och inaktiva in-game då liksom. Så att SV4, vi, ja, kickade i princip 20 medlemmar här bara förra veckan. Som liksom... Du, Jonas, vad hände med Brellman? Brellman, han är med i SV4. Lämnade inte han för? Han lämnade, men det var bara för att han var så jävla sur på tjafset som var med SVCV. Jaha. Så att i och med att alla officerare verkar ha någonting emot SV4. Så att, men det är utagerat så att. Vilken typ av ålder brukar det vara på SV4? Vi har nej, alltså rent generellt vi har 18 års gräns på SV234. Okej. Okay. Så att det är 18 år. Har man tur kan man få dispens ifall man är 16-17. Ifall man har tur, men då ska ju, och det, ett sånt beslut ska tas av i princip varenda officer inom klanen då. Så att annars alltså, i princip är det en röstning. Ja. Precis. Precis. Här kommer Rasmus, våran FC, våran bästa FC. Hej Poppen. Ja. Våffla eller JP100, du får välja. Du blir själv där uppe, så tänk på det, eftersom vi är bara 12 i rummet. Okej. Det var ju taskigt. Jo, det låter dig välja mellan våfflan eller JB100. Okej, okay, vi ska se, kan jag flytta på...
Men vi får, vi tar bort en position och sen får vi, ja, några tankar mindre ju så. Ja, okej. Jag ska bara göra så här då. Ska ta och se vi laddar den. Not ready. Byta ut medkit mot choklad. Har du vot uppe eller ska jag poka in? Är 30 sekunder kvar? Jag har vot uppe så det är ingen fara. Jag sitter med tre skärmar, kära Rasmus. Ah, ja. Så, så jag har hemsida, jag har vot, jag har allt. Ja, men jag hoppar ner så länge. Yes, du, yes. Du vet vad du ska göra. Absolut. Yes, som sagt. Sen har vi inte så mycket mer att tillägga. Det är viktigt att det jag kan rekommendera det är att man loggar in på Swedish Viking forumet, alltså vårat egen, våran egen hemsida då, någon gång ibland också, för där finns det information som man kan behöva ta del av ibland. Okej, men vad var adressen till den hemsidan? SwedishViking.se. Det borde ha stått i meddelandet du fick. Hoppas jag. Annars måste det... Jag ska kolla. Man registrerar sig där med sitt in-game-namn då. Alltså Diesel Automatic då. Det är väl ditt in-game-namn. Sen här på TS, då jag väl ger dig en SV4-tagg här, så får du gärna alltså, redigera ifall du har gjort ett bokmärke då med den här TS-adressen. Så lägger du till ditt riktiga namn då, Leo, då, efter. Du ser ungefär hur jag har gjort, eller av Minecraft-killen då. Mackan 100 här han ska till och göra det, hoppas jag. Fast han hade mutad högtalare, så att... Man ska, då tar jag bara riktiga namn och mitt användarnamn in-game ska också vara med. Ja, alltså... mitt in-game-namn är ju FOPPN-foppen och så har jag slash Jonas då, som är mitt IRL-namn. Då. Så du sätter bara slash Leo. Okej, inte för att man behöver ja, man behöver inte disconnecta för att göra det, utan du går på bookmarks. Ja, du går ju på bookmarks och manage bookmarks i princip. Manage bookmark och så markerar du den här TS-adressen och så kan du skriva in ditt nickname där då. Och så måste man alltid trycka apply för att det ska gälla. Så att, sen kan man eventuellt behöva logga in och ut. Like this. User disconnected from user entered your channel. Va? Ja, inget. Åh. Oh. Oj, det går att göra. Kör lite SH med dina juniorvänner. Eller team battle med dem. Nej, de vill inte spela med mig. De vill inte prata med mig. Nej, varför då? Jag vet inte. Ta upp det med Kobayashi. Okej, är det Lev eller är det Leo? Lev står det. Ja, det står Lev, jag vet. Att det står Lev. Men jag tyckte han sa att det var Leo. Men. Ja, nu får det så bra. Nu är det CV här också. Så att jag måste... Och en ibland de tunga här omkring. Ja. Våran vaffenträger kommer stå här uppe. Yep. Någonstans på tredje hyllan. M103 åker med heavies. Ja, det är bara två stycken 57er. Medium och gunköjer som ska vara kvar här i basen. Så fort de kommer in fältet här
då stormar man ifrån alla håll och kanter på dem bara, rakt på och kramas med dem och skjuter ut så många ni kan.